Jag flaskan i min hand, folk har samlats vid min hand. För att fylla glaset, släppa knaset, sätta weed i plan. Efter jakten samlas vi, vi delar vinsten sommartid. Och jag är 15, vi leker krimmannen. Villa Biskop Kids in the shit man. Tack till er som lyssnar, även fast på radion man inte hör det knyst va. Vi jobbar i det tysta som Dracula i kistan här på hemmaplan. Om man kollar på er första låt som Dalenbarn, eller er första video, Stället där vi bor, om jag minns rätt, så var det den första video som säkert många såg er för första gången. Ja, precis. Och sen så kollar man era senaste video, Vårt sätt. Mm. Jag tycker det känns som en stor kontrast där, liksom en stor utveckling. Mm. Och kan ni säga någonting om den utvecklingen? Hur skulle ni beskriva den själv? Jag tror att den har, om jag ska svara på den frågan, så tror jag att den har kommit naturligt. På grund, det beror på vart man står i livet, helt enkelt. Alltså, det är, då var då, nu är nu. Liksom. Det är, man blir äldre och det händer saker i livet. Mm. Man får barn, jag har fått barn till exempel. Alltså, det är, vart jag man står med i livet. Jag håller med totalt. Alltså, det beror helt på var man står i livet. Vad man skriver för musik eller allt sånt där. Mm. Och sen är det kul att utvecklas också. Och som sagt, det kommer naturligt. Liksom. Ja, exakt. Ja, det är ingenting vi har tänkt på. Nej, inte bara alls. Det har bara kommit det man har skrivit i versen och vad man har varit sugen på för beats och för liksom vilken känsla man vill leverera också. Liksom. Hur man mår. För, ja, och hur man mår också. Ja. För det är några år sedan ni körde med Dalenbarn. Vad är det, fyra år sedan någonting? Det är fyra år sedan i alla fall. Är det så? Ja. Jag har inte ens tänkt på det. Nej, det är det i alla fall. Och mycket av det vi gjorde då, det är ju alltså gamla grejer också som vi liksom tog till liv. Alltså, stället där vi bor skrev vi nog fan några tonåringar. Ja, det är en gammal låt egentligen, men vi som vi tog till vi liv. Vi putsade till den lite och så gjorde vi den på nytt. Ja, precis. Hur gamla är ni nu? 27. Men ni började rappa för en, så här, 10 år sedan då, någonting i tonåren? Uff, ja, på skämt. Ja, lite grann. Det var inte alls att vi hade tänkt någonting på att vi skulle börja rappa på allvar. Alltså, vi hade tillgång till en studio, så vi satt på någon så här hemdata hemma hos mig när vi var tonåringar och gjorde några låtar. Liksom. Men jag skulle egentligen säga att vi började rappa på riktigt kanske 2009. Ja. 4 år sedan kanske, 3-4 år sedan. 4 år sedan då, när vi gjorde stället. Staten, polis och militär. Pass på snutan som gidrar med folk i misär. Vi lever här, i en förortsatmosfär. Dalen, vad händer bröder? För evigt jag svär. Grabbarna de backar mig, jag backar dem. Jag känner kärlek när jag tittar ut från min balkong. Gång på gång, höjer volymen på min sång. För jag sprider ut vårt budskap runt i vår betong. Och pass på dem som tjafsar, i grabbarna som hasslar. Delar upp en undring och bäcknar allting. Skallet i snobbar som vågar titta snett. Jag dissar dem som... Jag hör era senaste låtar, typ, spelat Fånga dagen men även Vårt sätt. Så tycker jag det känns väldigt vardaglig musik. Mm. Och det är så här, typiskt svenskt på något sätt. Det är ju filmat en del i naturen och sånt. Och det känns väldigt lite så här... känns väldigt lite amerikansk influenser. Mm. Utan det känns verkligen så här genuint svenskt, om man säger så. Mm. Men så tänker jag också att ni är ganska ensamma om det, känns det som, i Sverige. Mm. Varför tror ni det är så? Det där måste jag säga faktiskt att det är väl lite medvetet. Alltså, vi har aldrig försökt jaga det där. Jag ska aldrig säga aldrig att vi kommer göra något sånt. Men vi har tänkt mycket så när vi har gjort våra grejer. Liksom, att, alltså, man vill ju fånga upp det vi har här. Man vill heller inte försöka likna någonting annat. Nej, alltså, det känns jävla gjort allting. Precis. Alltså, det blir nästan töntigt. Ja, jag kan känna det. Alltså, om jag själv skulle hålla på att göra det. Alltså, folk får göra precis som de vill. Liksom, men när vi ska lägga ner vår tid och sådär på det, så känns det jävligt bra. Och, som du säger, liksom, ute i naturen och sånt där, det är ju skitkul. Liksom. och visa det på film tillsammans med hiphop. Typ. Alltså det är... Det är inte alltid blodigt allvar allting vi gör, alltså videos och så, utan vi går på känsla. Känner vi för något och gör det. Det är en sån här Vårt sätt som vi gjorde, vi hade jävligt kul och bara garva hela videon liksom och bara fuck it, det blir som det blir liksom. Det blir en rum,
Det är inte blodigt allvar. Liksom. Det kan man ju visa också. Liksom. Ja. Den var lite komisk här. Det var lite så här, som man inte ser så ofta i svenska. Nej. Det var lite så här. Det var den första videon, tror jag, vi ändå, som vi verkligen så testade att bjuda på oss själva lite. Ja. Det var skitkul. Ja. Det var mycket roligare att spela in en sån video. Det var jättekul. Alltså. Ja. Ja, men det var kul. Ja. Men det är kul att du säger det, faktiskt. Mm. Men varför tror ni inte fler människor gör sig i Sverige, alltså, när de gör sin hiphop, liksom, att... Jag vet inte, det är svårt att svara på. Alltså. Många kanske är sugna på att göra det här man har sett på tv så mycket, när man kan. Alltså om det går, jag vet inte. Sen är det ganska mycket, tror jag, att hiphop i grunden ska vara jävligt allvarligt. Alltså, så här. Jag tror faktiskt det. Alltså, det brukar vara en ganska hård image som man ska hålla. Så att det är så här. Inte alla grupper, men de flesta försöker ändå vara lite, hålla en ganska tuff image utåt. Ja. Man behöver inte göra det, vad fan, det är upp till var och en. Det är upp till var och en, liksom. Exakt. Så är det. Kände att ni blev mätta på det på den första låten, liksom? Alltså, för första videon så var det lite mer så här, stå där med motorcyklarna och liksom tröjan och allting sånt. Mm. Jag säger inte att vi inte kommer göra det igen. Det gör jag verkligen inte. Nej, verkligen inte. Jag gillar sånt där. Det är jävligt där, alltså, kul, men det beror på vart man står. I vissa dagar så känner man för göra det, i vissa dagar inte. Ja. Det är... Alltså, man står, alltså, det är liksom... När jag kollar på det där, det är länge sedan, känns det som. Mm. Men det var olika skeden i ens liv. Lite, eller vad man kände för att göra, helt enkelt. Och jag ska inte säga att jag tröttnade på det, inte så, utan det var kul att göra något nytt. Exakt. Alltså att kunna leverera en känsla som folk blir glad av. Ja. Det var fett, alltså bra känsla. Alltså. Ja, man får mycket positiva, alltså det är skönt att sprida positiva saker också, inte bara... Man kan ju berätta alla de här vardagliga problemen och saker man stöter på, det finns folk som dör. Och man kan ju berätta det fast med en liksom... Exakt. En positiv känsla i det. Ja. Alltså, det är inte bara mörkt och grått och att vi liksom håller på att gå under där, utan det finns ju minst lika mycket glädje. Liksom. Ja, exakt. Det känns inte som att man håller på att gå under idag. Nej, exakt. Det är kul att få visa den här kärleken. Alltså, det är det vi har försökt leverera lite med de här Fånga dagen och de här. Liksom, exakt. Visa typ hur nice vi har det. Liksom. Mm. Du vet, med gemenskap och vänner. Det är ett skön känsla att visa det för många ungdomar också. Ja, alltså, och kunna visa det. Man får jävligt mycket positiv respons tillbaka på mejl och folk man träffar på stan och så, som blir, och även många äldre, alltså typ 35-40. Exakt. Som det, bara, fan vad, det här är schysst liksom. Ja, som tar till sig. Tror ni att ni har många fans som inte brukar lyssna på rap? Ja, det har jag märkt av. Jag tror det. Senaste, med de här två senaste låtarna som jag märkt av det. Min hemstad också faktiskt, när vi köpte den. Men just Fånga dagen, där märkte man att det var många äldre så här, som... Ja, men som kanske inte är några så här, lyssnar på all svensk hiphop som kommer, utan... Nej. De, vi har hittat dem på något sätt också, det är skitkul. Ja, det är kul. Ge dig en rundtur i min hemstad. Bland alla nybyggda husen finns din själ kvar. Du skimrar vackert från lamporna i trakten, och blåljusen studsar mellan väggarna på natten. Du kan vara skrämmande stor men ändå minimal. Kan kännas främmande ibland men ändå likadan. Ända sedan vi var barn har vi stått kvar, gått genom regnet och solen på våran hemmaplan. Yeah, och minnen är de som jag har. De för mig genom livet. Kommer det vara en blandning mellan eller olika stilar? Det kommer nog vara lite allt möjligt på den faktiskt. Ja. Det kommer nog inte vara en röd tråd där. Alltså nej, med beats och den här... Nej, det kommer vara det blandat. Vi kan mycket väl gå tillbaka till... Ja, det kommer nog finnas. Grejer. Det kommer finnas lite mörkare spår som är lite åt det melankoliska hållet också. För det vill man ju. Man behöver få ur sig det också. Man behöver skriva om det också. Ja. Vilka arbetar ni med för producenter? På skivan? Martin Dahlqvist, en kille från Göteborg. Yes. Det var han som producerade vårt set. Vem är med? Måns Billner, Proclaimer, kommer ju vara, han är delaktig i skivan. Ja, han mixar och sådär. Ja. Proclaimer, vad är det för några människor? Proclaimer, det är en kille som heter Måns Billner som är från Söder. Stockholm. Han har varit med oss från början också. Han var med när vi gjorde Södra sidan.
Han har varit med och se och podda mycket. Han har varit med och hjälpt till och liksom... Vi spelar in mycket och sånt. Ja, exakt. Han ser och prodda mycket. Och kommer med bra grejer och utvecklar låtarna med oss och sådär. Så att han har varit en nyckel också i att lite framgång. Ja. Ni har ju signat till Playground. Yes. Om jag förstår det rätt. Ja. Det är ett oberoende skivbolag. Får ni mer, känner att ni får mer, vad ska man säga, konstnärlig frihet då? Alltså jag känner mig helt fri. Alltså det är vad jag vill göra. Men jag har inte heller någonting att jämföra med. Så nej, nej. Jag vet inte hur det hade varit med annat, så det är svårt att säga. Men nej, vi är fria, vi får göra det vi vill. Alltså de gillar ju våran grej, vad därför de kom till oss. Liksom. Ja. Så att, jag känner att vi kan jobba vad vi vill. Liksom. Det känns som att de vill... om man säger, de vill ha den grejen ni har gjort redan och fortsätter pusha på det. Helt hållet, de har inte försökt förvrida någonting. Nej. Ingenting, det är bra. Faktiskt. Mm. Men är det någonting ni tror ni har ju väldigt många fans, känns som. Alltså om man kollar på era videos, ni har ju miljoner visningar och sånt. Mm. Tror ni att det här är någonting ni kommer leva på i framtiden, musiken? Rent spontant skulle jag säga nej. Alltså bara för jag har svårt att... Alltså det skulle ju vara kul, men jag har svårt att se att man slutar jobba. Att kunna ta det steget liksom. Ja, det krävs nog en hel del. När man har mycket utgifter så behöver det komma in pengar också. Ja, exakt. Det är ingenting man kan leva på idag i alla fall. Inte vi i alla fall. Det är en hobby. Ja, det är en hobby som har blivit mer liksom. Det är för tiden utvisar. Välkommen hit till andra sidan av lagen, där vissa garvar och bränner på en släng, där andra bara tuggar och formerar sig till gäng. Södra sidan, jag lägger den för dem, och gatan runt om, för de kan våran gång. Så fuck sluten, vi sätter dem på plats. 300 blås när jag spinner som en katt. Bilar för miljoner, här är det patroner. Bängen, de har noll koll på hela situationen. För arbetarklassen, för förortstånd. Ja, det här är Krippa. Vi är från södra sidan. Vi befinner oss i Dalen just nu, vår hemort där vi växte upp. Och gå gärna in på brytbuken.se för att kolla in de senaste intervjuerna med svensk hiphop.